Panauelo! Right foot three. Ja du Jim, då sitter vi här ute i fina naturen precis vid en gravplats. Spännande. Ja, jag tycker vi hittade en rätt så bra location här faktiskt. Ja, lugnt och fredfullt och stilla. Jag måste säga att du har gjort ett grymt jobb faktiskt. Jag är riktigt impad. Vad tycker du själv nu? Alltså helhet. Jag är jävligt nöjd med det vi har åstadkommit. Ja. Jag är inte själv har byggt detta, det är jättemånga som har hjälpt mig. Annars hade vi aldrig klarat detta på så här kort tid. Liksom det är så mycket eget på denna gentemot de andra bilarna. Kan du förklara lite för de som inte har följt med i bygget? Vad är gjort och var kommer breddningen ifrån från början till exempel? Breddningen till exempel är från S13. Men där är det i stort sett bara skruvhålen kvar. Resten har vi gjort eget då i glasfiber. Frontspoiler är också från S13. Isärkapade i väldigt många delar för att både höja den, bredda den och flytta olika grejer. Sidokjolar är ju från ett Corvette Greenwood kit som vi har byggt om ihop med S13-kjolar då. Så vi har kombinerat ihop de två. Bakklackarna som sitter under breddarna bak, de har vi gjort själva. Det är lite liknande typ Supra MK4, där finns med sådana liknande. Ja, det är vi. Alltså hela bilen är ju Japan liksom. Så man har tittat mycket på japanska bilar från 90-talet. Sen har vi, vad har vi mer gjort? Vinge har vi gjort i stort sett själva med. Det var från, i stort sett själva. Vi har höjt en E30-vinge. En sån E30 M3 Evo-vinge. Exakt, och bladet är fortfarande justerbart med bak. Ja. Funktionen är kvar och så. Och den är väl höjd 16-17 cm. Så den är mycket högre än original. Ja. Den är... Ja, vi har mer än dubblat höjden på den. Och sen, vad har vi mer gjort? Huvudskop har vi gjort. En kille i Brao som har handknackat dem i plåt. Det var häftigt. Jag kommer ihåg när du skickade bilder på det. Det var ändå mot slutet av bygget typ. Ja, det var... Jag hade idén väldigt länge. Men... Alltså jag har kollat på färdiga galler och sånt, men det fanns inga som var så långa. Nej. Och sen fick jag tips av Andreas Berggren där att han visste en kille som höll på med sånt. Det blir jävligt bra blir det. Ja. Det gjorde mycket. Ja, det är mycket svarta detaljer. Ja. Vad har vi mer? Backspeglar. Ja, just det. Och färdiga backspeglar, men vi fick göra egna fästen till dem. Okay. Så de sitter faktiskt i originalhålen på bilen. Jag tycker det är schysst ändå att använda originalgrejer. Det är ju förstärkt och allting där, så det håller ju bättre där det ska sitta. Ja, det är klart. Ja. Men alltså då kan vi hoppa över på det här, för du har pratat mycket Japan nu. Ja. Och du har byggt många bilar nu. Ja. Men du har aldrig köpt en japansk bil byggt på, men du bygger med japanska delar. Hur kommer det sig? Ja, jag vet inte. Alltså, jag har ju alltid gillat V8-bilar. Sen är ju nackdelen, det finns ju aldrig någonting. Det är aldrig någon som gör något med Corvetter eller någonting sånt. Det har börjat komma mer på de nyare modellerna. Men som C5 och C4 här då, det finns inte så jättemycket. Nej. Så... Och det har varit kul. Fördelen är, ska du bygga på en Japanbil, det är svårt att vara unik. Ja, det är det. Alla har redan gjort allting. Här har ju fördelen då att det är en bil som är hyfsat orörd i den här stilen. Ja.
Ja, det är lätt att sticka ut när man bygger på en sån här bil. Absolut. Men färgen då? De som inte har hört varför det blir denna färgen, varför blir det denna färgen? Ja, det var ju alltså vi hade flera färger att välja mellan. Först skulle den varit grön, men sen snöade jag in mig på en ljusrosa färg. Just det. Men och sen lackeraren faktiskt har tjatat om blå ända sedan vi började. Fast han ville ha en ljusare blå. Okay. Och sen hittade jag denna då. Så den är ju lite, vad ska man säga, poolblå. Ja, lite så. Ja, så det är lite turkos i den ändå. Vad är det för färg för de som inte vet? En Porsche Miami Blue. Så den det är väl en gammal färg egentligen, tror jag. Ja. Men de har den på deras nya RS-modeller. Ja, just det. Det är RS-färg. Ja. Så de har ju väldigt utstickande färg. Fälgarna får vi dra lite snabbt med, för du har en rätt så rolig historia där. Ska vi dra dem med? För de är rätt så speciella i sig de med. Ja, de letade efter ett bra tag. Så hittade en polare som hade, så jag bytte till mig ett par. Och sen under tiden jag skulle renovera dem så skickade en annan polare och hade ett par till. Så nu sitter jag med dubbla uppsättningar. Fälgfixarna har ju breddat dem och renoverat dem till mig. Så ja, de är rätt breda nu bak i alla fall. Och breda är de? 13 är de bak. Så det är perfekt. Det blir inte så dyrt med däck. Inte så dyrt, nej. Nej, det var ju på vad man är van vid. Om man kör mini så är det rätt dyrt. Jo, men... Men är det de enda Advan-fälgarna som är breddade i detta slaget? Det vet jag faktiskt inte i hela världen. Alltså, men de är ju unika. Det är one of a kind liksom. Ja, så vi har ju byggt, skärmar och allting är byggt efter fälgarna. Så vi hade hemma, det är ju smart. Ja, vi hade dem hemma i en veva då innan fälgfixarna gjorde den sista på dem. Ja. Så de hade bara fått ihop dem, svetsat ihop dem, skickade hit dem. Vi byggde skärmarna, skickade tillbaka dem och de gjorde finishen på dem. Det är så alla skulle gjort egentligen. Bygga efter fälgarna. Det är då man får... Första gången jag gör det. Ja. Så det är ändå hyfsad fitment med tanke på att vi kör en static. Så Men liksom, det är med en grej. Varför blir det inte luft den här gången? det skulle ju bli ett budgetbygge detta. Ja, just det. Fast här kommer vi in på det. Blir det ett budgetbygge då? Ja, det blir det väl aldrig. det blev lite bättre än vad vi hade hoppats på. Ja. Tror jag, alla som varit inblandade. Visst, man vill ju alltid göra så bra man kan. Ja. Men sen att det skulle bli så här bra var väl inte tanken. Eller? Har du hållit dig till planerna hela vägen? Har du följt vad Ja, ursprungsidén har jag följt hela vägen. Okay. Jag gjorde en Photoshop. Ja, det var ju nästan ett år innan vi började. Det året jag hade paus från bilarna. Ja. Så satt jag mycket och grejade i Photoshop och spann vidare. Men då skulle jag inte bygga igen, var ju tanken. Ja, just det. Sen blev det så. Ja. Kliat för mycket i fingrarna. Men nu när du har byggt på några bilar, du har byggt på C5, du har byggt på BMWn, lite på Vipern och sen Corvetten. Har du byggt på din drömbil nu, eller har du något projekt som fortfarande ligger som är drömmen? Ja, men det kommer jag aldrig ha råd med. Alltså, min högsta önskan, drömbil, oavsett, det är ju Ferrari F40. Ja, bredda den, det hade varit... Ja, det hade varit kul. Det hade varit kul att bara ha en. Tänk luft, ett par goda fälgar. Men på tal om F40, det är faktiskt lite F40-stryk på den. Ja, alltså tidsepoken är ju densamma. Och sen nu när man har fått på lite kjolar och sen vingen med har ju folk snöat in sig på att Ferrari F40 wannabe. Det är lite så faktiskt. Jag och Tilda nu när vi körde hit, vi satt och kollade jättemycket på bilen när du körde framför. Det ser ut som en typ NASCAR-bil från 80-talet när man ser den komma rullande. Ja, det är alltså, den är ju speciell är den. Ja. Men är du mest nöjd med detta bygget av alla byggen? Ja, det är jag nog. Ja, jag tycker du ska vara det. Till slut. Alltså, byggmässigt så är jag nog mest nöjd med den. Men sen C5 är ju speciell för det var det första. Det var startskottet liksom på det här. Så det är en bil jag fortfarande saknar. Ja. De andra bilarna har inget så liksom känslomässigt till. Men BMWn har varit dyrast hittills, va? Ja, det spårade ju totalt. Ja. Men det var ju tokdyra fälgar, allting. Men alltså det är så svårt att räkna med. Ska man räkna timmar vad detta har kostat så har det ju kostat jättemycket. För vi har lagt ofantliga timmar bara på att få form på det liksom. BMW var ju mycket bolt-on-grejer. Ja. Men hur är det, alltså en breddad C4, är detta världens bredaste C4? Vet du det? Nej, det vet jag inte. Det tror jag inte. Det är ett företag i Tyskland som breddade förr. Okay. Jag vet inte om de håller på längre. De var riktigt breda. Så jag tror de är bredare faktiskt. Ja.
Okej då. Men det är ändå inget jättevanligt kan man ju inte säga. Nej, det är ju, jag har nog inte sett någon breddad C4 tidigare i Sverige. Nej. Men jag vill ha det osagt, jag har inte jättekoll på just C4. Nej. Men vad är planerna nu med det här bygget då? Ska du fortsätta bygga på det till nästa år eftersom det har blivit som det har blivit nu, eller vad är tanken? Coronan och allting som har hänt här så har vi lite små idéer, lite förbättringar alltså. Okay. Grejer som både kan bli bättre och grejer som kan utvecklas. Nej, så det blir nog behålla denna till nästa år som det ser ut nu. Så har du någonting du kan avslöja till nästa år? Ja, vi har ju kikat både på luft och sen halvbur och lite sånt. Utsidan är jag hyfsat nöjd med. Ja. Så det är ju liksom, vi har 5 centimeter markfrigång. Jag kan ta mig någonstans utan att planera min... Ja, du har rätt mycket överhäng med. Ja, och sen likadant långt emellan axlarna så kjolar och annat tar i. Så tanken är väl luft i så fall. Ja, jag vet inte om jag har så många fler frågor faktiskt. Jag har fått svar på rätt mycket. Och vi har fått med både lite om dig och lite om bilen och allting. Men vad tycker du? Ska vi ut och rulla lite med den? Ja, det kan vi prova att köra en sväng. Jag tycker det. Vi gör det. Ja. Fan, one shot med! Du Jim, vi kom på att vi hade glömt en grej. Okej. Berggren kom hem och våldgästade mig här om natten. Ja, så det. Ja. Han hade en fråga till dig som han önskade att jag skulle ställa. Hur gick det när ni skulle tanka korvetten? Skulle jag fråga. Ja, det gick väl inte så bra. Nog snackat om det. Nog snackat om det, inga detaljer. Nej, okej. Jag kom ju inte in på någon bensinmack med den. Ja, hej, det var det. Vi försökte. Det var inte något med vingen eller så? Nej, vingen är inte i vägen. Nej, okej. Vad har du för fråga till Berggren då? Han har ju gnällt på mig i många år att jag har dragit mina bilar på trailer. När får man se hans bil rulla med plåtar på? Ja, då vet du det Berggren. Då har du frågan. Tack Kim. Tack.